Tingelångan, i den här videon så kommer vi gå igenom i stort sett hela sortimentet och visa hur ni tvättar en sån här smutsig stor Ford Transit, eller ja, självklart valfritt fordon. Det första steget i en biltvätt är att använda sig av avfettning. Och det här är viktigt för att få bort så mycket smuts som möjligt innan man går på med schamponering, alltså fysisk beröring på lacken. Jag har samlat ett litet smörgåsbord med lite olika produkter som jag ska gå igenom och förklara hur man använder dem. Första produkten vi kommer att använda oss av är en kallavfettning. Det här är en petroleumbaserad kallavfettning som löser petroleumbaserad smuts. Det är alltså olja, kärrfläckar, asfaltsprickar, diesel, ja, lite fetare smuts helt enkelt. Delvis har vi den i en sån här 1-litersflaska som man kan använda sig av med en sån här trigger. Eller så kan man köpa en spraypump, gör det lite enklare att applicera, och sen har vi den här givetvis i 5-liters dunk. Så vi börjar med kallavfettning. Och kallavfettningen är inte utspädbar, så den här späder du inte ut med vatten. Men det är helt enkelt bara att applicera, och nu är det här en stor transportbil så vi kommer faktiskt applicera ganska högt upp. Men på en vanlig personbil räcker det ungefär upp till dörrhandtagen. Vår kallavfettning är också väldigt snäll, så att det är ingen fara om man skulle råka få det lite på baklyktor. Vissa sådana här plastdetaljer är ju lite känsliga mot kallavfettning, men som sagt är vår lite snällare. Nästa steg är Relieve, vår fälgrengöring och flygröslösare. Den finns i lite olika förpackningar, halvliters, 1-liters och även 5-liters. Och nu ska jag visa hur man använder den. Och den här löser ju både bromsdamm, flygrost och liknande, så den här applicerar vi på fälgarna. Och när den reagerar med smutsen, som ni kommer se om en stund, så blir den lila. Och det innebär också att den är redo att spolas av. Kollar ni nu här, när det har gått några minuter så ser ni att den har börjat reagera med smutsen och blir lila. Och i vissa fall, när det har blivit riktigt ingrott, om fälgarna inte blir tvättade på superlänge, då kan man behöva gå på med en pensel för att få bort allt. Men annars är det bara att duscha på, låta dra några minuter och sen spola av. Om ni tidigare har tvättat bilen och sett att ni har som små orangea prickar kvar, det är flygrost, och det är just det som den här löser. Och har man inte en flygrostlösare kan det vara ganska svårt att få bort dem, så det är därför vi kör den här. Man måste inte alltid köra den på lacken, men har man en bil som man inte tvättat på väldigt länge, som är så pass skitig som den här, då kan det vara bra att köra några dusch även på lacken. Så vi gör det. Vår Relieve har också en lite tjockare konsistens, och det här är för att när man duschar på så ska den stanna på lacken och verka. Så det gör att man kan behöva trycka till lite hårdare, och tycker man att det är för trögt så kan man späda den lite med vatten, så blir den lite enklare att duscha. Tittar vi på fälgarna så ser vi nu att de har blivit väldigt lila av allt bromsdamm, och sen så har vi också en massa flygrost här som ni ser håller på att lösas upp på lacken. Och viktigt också, beroende på temperatur i tvätthallen där ni tvättar, så får ni kolla så att det inte torkar in liksom. Så att när ni har applicerat avfettning, håll hela tiden koll på att den inte torkar in. Sista steget i förtvätten eller avfettningsprocessen är alkalisk avfettning. Vår heter Extract och vi har några olika versioner. Den här är färdigutblandad, så om man enkelt bara vill dra på en trigger och börja duscha ut över bilen direkt. Vi har också en koncentrat, så den här flaskan blir upp till 20 liter färdigblandad. Och sen har vi en 5-liters dunk också för er som använder lite extra, har lite större fordon som den här. Den här går ju även att köra i en sån här spraypump, förenklar lite appliceringen, och man kan ju späda direkt i pumpen, då behöver man inga flaskor och grejer. Den här löser organisk smuts, det kan alltså vara naturliga fetter, typ som så här kåda. Det kan vara insekter, fågelspillning, ja, allt organiskt smuts helt enkelt. Och den här kan man applicera över hela bilen. Den alkaliska avfettningen går att använda året runt, och vi rekommenderar nästan att du kör med den här varje tvätt. Kallavfettningen däremot är lite mer utav en vinterprodukt, eftersom att den tar ju alla asfaltsprickar och sånt där som kanske inte blir lika ofta på sommaren. Men som sagt, den här brukar vi köra med varje tvätt. Om man vill så går det givetvis att spola av bilen mellan varje avfettningssteg. Vi applicerar dem på varandra, och gör man det så är det viktigt att man gör samma ordning som vi gjorde nu. Alltså kallavfettning, flygröslösare och sen alkalisk avfettning. Och det här är för att de inte ska ligga och blockera ut effekten eller funktionen av varandra helt enkelt. Och se till att när ni kör alkalisk avfettning att ni även får ut det i hela hjulhusen och överallt på hela bilen helt enkelt.
Nu har avfettningen fått ligga på en bra stund och glöm inte att temperaturen avgör hur länge den ska ligga på. Så är det kallare ute, låt det ligga på lite längre. Är det väldigt varmt ute, då låter den ligga på kortare. Men nu börjar vi spola av och vi kommer att spola av nerifrån och upp. Nu har vi spolat nästan hela bilen, men man får inte glömma taket. Sådär då är det dags för nästa steg i tvättprocessen och det är då schamponeringen. Och idag kör vi med Purify S, vilket är vårt högglansschampo och bästsändare-schampo. Så ja, vi sätter väl igång. En liten skvätt i hinken, sen så kör vi ner högtrycksvätten och fluffar upp och sen är det bara att börja schamponera. Som alltid, man schamponerar, raka drag. Så här i fronten så kör jag med en fluffduk, funkar också utmärkt att tvätta med perfekt, lite så här trängre utrymme och så vidare bakom extra ljus och i fronten och så vidare. Och som vanligt när vi spolar av schampo så spolar av uppifrån och ner. Då har vi kommit till lackskydd och här har vi då radat upp några olika lackskydd som vi har. Och vi kommer köra med Amplify idag, som är ett keramiskt spraylackskydd som du lägger på blöt bil. Så en wet coat som du duschar ut och sen spolar av och sen torkar. Lackskydd använder man för att dels skydda lacken och göra det enklare för när man ska tvätta nästa gång. Men också för att höja glansen och avrinningen så det får enklare att torka av. Vi har även Refract som är väldigt lik Amplify fast den lägger du på torr bil. Och då lägger du den förslagsvis med en allround-duk och sen buffar av med en fluffduk. Sen har vi Magnify Vax som är ett hedligt Canuba-vax som du lägger ut med en skumpad och sen torkar av med en typ av fluffduk. Och sen har vi Magnify Coating som är en riktig keramisk lackförsegling helt enkelt som du också bara lägger ut på bilen och torkar av. Så, då kör vi. Så nu har vi precis spolat av allt schampo och då ser det ut som att den är torr här, men det är en massa stående vatten som inte syns. Så nu lägger vi på lite Amplify. Och sen låter det verka en liten stund och sen så kan Janne spola av det här och då kommer ni se att, hur bra avrinning man får. En annan sak ni kan tänka på när ni kör med Amplify är att det är en extremt dryg produkt. Vi har sett många köra en halv till en hel flaska på en bil, vilket ni absolut inte behöver göra. Utan ta istället ett steg tillbaka och så duschar ni en svepande rörelse och sen så kommer ni även sprida ut produkten när ni sköljer av den. Så ni behöver inte täcka precis varenda liten skavank med produkten utan ni kommer trycka runt produkten när ni sköljer av den. Och viktigt att torka efter bara. Yes, då är det time för själva torksteget. Så jag åkte på det absolut enklaste här i tvätten då. Men i det här fallet så kommer jag använda våran Big Duk. Det är alltså en dubbelsidig torkduk som suger upp jättemycket vatten. Någonstans 3-4 liter någonting. Så att oftast på en sån här stor bil så räcker det med en sån här, men alltid när man torkar bilen, det är alltid nice att ha flera olika dukar. Men ifall man kan tappa den, det kommer någon smuts eller någonting emellan. Men det är ju inte så mycket svårare än så att nu ser vi till att torka den här bilen ordentligt och sen är det väl lite små fix kvar innan vi visar hur resultatet blir. Men det är skitenkelt med en sån här torkduk. Det är bara att slänga ut den, dra den och så ser ni ju så suger den upp allting. Så att ni som håller på fortfarande med gamla sämskskinn och grejer, släng det, använd en schysst mikrofiberduk för att torka bilen. Sista steget är rutorna. Hela bilen är fin. Simon håller på att lägga på lite refine på däcken och vi kommer köra på alla plastdetaljer. Men rutorna, det som får bilen att få ett bra helhetsintryck. Kör vi vision, bara några dusch i duken så här.
Och så applicerar vi det. Efter appliceringen så vänder vi på duken och buffar av. Självklart så kör vi också insidan av rutorna. Så glöm inte det. Så nu kan man se igenom de här rutorna. Och nu är vi klara med bilen. Så tack för att ni kollade och glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera och allt sånt här. Så kolla! Tack som fan! Det är lugnt! Lycka till!